Gabbe. Skön seger mot Ängelholm. Dina tankar så här efter matchen? Ja, lång match kan man säga. Jag tycker vi spelar inte oss riktigt bra fotboll. Faktiskt skapar jättemycket läge. Det blir tyvärr ett avbrott där och tyvärr förlorar Joel där. Jag visste inte riktigt hur vi skulle reagera på det. Ett långt avbrott också. Men jag tycker vi kommer in i det ganska snabbt igen där. Skapar lite chanser och sen gör Petrit och Bobby två fina, jättefina prestationer. Och även Drugge där med en stensäker straff. Sen blir det ju alltid att man ligger och bevakar lite sin ledning där. Särskilt när man är i ett läge som vi är och man är lite, väldigt rädd om poängen. Så jag kände inte att det var oroligt egentligen, men det blir att man funkar ner automatiskt. Hur upplever du just situationen där med Joel? Ja, jag slår en pass till han så jag tycker Joel får bollen på, eller att han är först på bollen. Sen ser inte jag riktigt, jag blir lite skymd där, men på något sätt så jag vet inte om han får en näve eller axel eller vad de skallar ihop, men jag ser med en gång att han ligger medvetslös och bara halkar och så förstår att det var illa. Som du var inne på så har anfallsfältet sett mycket bättre ut i den här matchen. Vi har lite mer avslut, speciellt inifrån boxen. Ja. Hur upplever du det? Ja, det kändes bra. Nu har inte jag varit med innan, men jag har bara sett från sidan med det. Jag får hem och kolla på matchen, men det känns som att vi skapar väldigt mycket chanser på olika sätt. Så vi spelar oss till väldigt mycket chanser. Sen ska vi bli lite mer effektiva i boxen. Bland annat undertecknande när han får lite mer matchträning. 90 minuter då, eller vad man ska säga. Det är väl lite uppdelat här. Ja, 115 minuter då. Ja. Det var lite mer än vad man klarar av egentligen. Men det blev en genomkörare för min del. Så blev det. Det var inte riktigt planerat att det skulle bli en hel match. Men det var ju bara positivt i efterhand när kroppen kändes bra. Tackar för det.